God morgon. Dag 3 på Gotland och Fårö vaknar jag på. Satt man här vid den vackra och varma stranden och tar mitt mörakaffe, eller är det den andra koppen? I väntan på att tältet ska torka i sola och att servicehuset ska öppna igen. Det var städpatrull där nu när jag var där och kollade sist. Planen för dagen är att fortsätta österut här på Fårö och typ sen loopa tillbaka moturs och sen ta mig över till fastlandet, Gotland. Och beroende på vad klocka är så fortsätter jag antingen på östsidan ner mot Slite eller så sätter jag kurs mot Visby istället. Så det är de två planer jag har. Vi får se vad klockan blir. Det är blåsigt idag. Jag vet inte om jag hör chans, men blåsigt, motvind. Lite tråkig väg. Det är mycket pannben som gäller nu. Att bara trampa och ta sig framåt. I motvinna som lanar lite för några ögonblick i alla fall. Typ 60 meter kvar till färja. Och alltså när jag kom hit till Fårö igår, då kändes det som att det var lätt uppförsbacke typ hela tiden. Så jag tänkte, det blir gött imorgon i alla fall. Men förklara för mig hur jag kan ha samma känsla nu, att det går lätt uppför hela tiden. Nu passerar jag pastamakarna. Det var igår åt. Och fram till dess vet jag att det var mö uppför. Så det måste väl vända nerför nu. Fårösund. Och det var ju smidigt som cyklist. Det var bara att smita förbi hela bilkön och ställa sig längst fram på färjan. Men nu drygt en halvtimmes färd mot Rute och Stenungsbageriet. För nu börjar magen kurra. Stannar till här vid vägkanten för att äta upp de sista Coops Pringles wannabe chips som jag haft mamma nu ett par dagar. Jag behövde ett litet avbrott och en liten moralhöjare, för den här vägen var ingen rolig. Det är en 90-väg som inte är jättebred heller, så bra för bilar, mindre bra för mig, men det är en snabbaste vägen även för mig till Rute. Men det är motvind, det blåser.
Det är jobbigt. Men jag kollar kartan nu. Jag har en kart kvar till Stenungsbageriet. Så då blir det en längre paus. Gud, vad tråkig väg. Var den varmare på dessutom. Och blåser. Det börjar bli kyligt. Undrar om det kommer regn. Det är lite mörkemål. Då var jag framme. Ska vi se. Lämnar jag Rutö Stenungs bageri väldigt mätt och inte så belåten. Men det är inte deras fel, det är mitt fel, för jag är inte så belåten över mitt val att ta två sötsaker. Det blev väldigt mäktigt. Så vi får nog ta ett lite lugnt här i början. Bara sprack upp lite så är det lite finare väder i alla fall, men vinden, den är kvar. Då är planen satt. Jag fortsätter på den här inte så roliga 90-vägen i 7 km till Lärbo. För där ser jag ut och när jag kollar Google Maps så blev den rekommenderade cykelvägen väldigt rak. Så jag gissar att det antingen är någon gammal järnväg eller något annat så här. Någon annan dedikerad cykelväg som går lite parallellt så med den här vägen. 4,8 mil till Snäck Camping som jag siktar in mig på. Det ligger strax norr om Visby, så det blir mycket transport idag. Och klockan är 14.26. Ja, det är bara att trampa på. Okej. Hit tog Google Maps mig den här raka, långa raksträcka. Som jag hade en förhoppning om var en asfalterad cykelväg. Inte grusväg, men typ elljusspör. Ser ganska fint ut i och för sig. Fullt cykelbart. Ser ut som att det är 3,5 km. Ganska rakt åt det hållet. Jag är lite skeptisk, men det jag ska kolla. Han kommer väl ut. Jag vet inte om det syns, men han kommer ut till en vanlig asfalterad väg sen. Så ja, det kan ju vara värt. Så det ser ju ganska rakt ut, så släpper jag biltrafik och jag släpper förmodligen en del vind då, så vi provar. Ja, det här var väl en väg jag aldrig hade kunnat gissa på att den skulle hamna på. Ja, lite så långt kvar innan jag är ute nu. Nej, det här var ingen cykelväg. Jag tar kolla vi är ute nu. Nej, tack men nej tack. Väst 2 av 3 kilometer var ju helt okej. Okay, men sista kilometern var ju mer igenväxt och kan knappast klassas som väg. En stig kanske.
ute på den store landsvägen igen. Ja, det är ingen rolig blåsta med trafiken alltså, men ja, typ 2,5 mil kvar till Visby. Efter mil har passerat på den stora landsvägen mellan Visby och Fårösund. Den har inte varit rolig på något sätt. Visst lite annorlunda natur än hemma, men nu är ni van vid den. Och så ja, mycket trafik och ja, men tråkig väg, ganska hyfsat platt, men mycket långa raksträckor och så motvind. Så det har inte varit så mycket att varken filma eller prata om. Men nu har jag vikit håren för att cykla lite norrut för att ansluta till den vägen som jag cyklade på i måndags norrut ifrån Visby. För att sedan cykla söderut mot Visby, men inte ända fram, utan fram till den campingen där jag planerar att stanna i natt. Klockan är 5:10 nu och jag vet inte vad jag känner, jag är lite nere. Det känns lite som att jag har vaskat den här dagen. Jag bara cyklar vanlig tråkig landsväg. Ja, förutom stoppet där vid Stenungsbageriet så har det bara varit transport idag. Men det är ju för att jag ska vakna upp nära Visby och hinna, ja, men knalla runt lite i centrala Visby i lugn och ro innan färja går. Så jag vet inte, jag får väl se som att jag har gjort förarbete för att det ska bli en bra dag imorgon. Men idag var det, blev det väldigt mycket transport. Visst, jag ska väl cykla på cykelsemestern, men ja, det blev väldigt mycket cykel idag. Det här måste ju vara någon slags gammalt flygfält som jag kör på nu. Äntligen! Nu är jag ute vid vägen där jag cyklade, där resan startade i måndags i förrgår. Så ska jag bara följa den här cykelvägen, underbart. En bit tills jag finner campingen. Vilken dag! Äntligen framme vid campingen har jag värjt ut en tältplats här vid havet. Började resa tältet, men så kände jag
Helt farlig, helt enkelt. Nesten svemferdig, litt yr. Ja, svemferdig er kanskje overdrivet, men yr. Så bare satte man ut på gresset og drikker vatten. Äter lite snacks. Oh. Jag har kämpat idag. Både fysiskt och mentalt. Ja, vi hörs när jag pignar till. Tältet är rest. Jag är nyduschad. Och nu ska jag gå till restaurangen här och avnjuta grillbuffé, tror jag bestämt att det blir. Ska vi se om vi kan vända helhetsintrycket av den här ganska tunga och jobbiga dagen. Grillbuffé vid havet. Kan väl inte gå fel.